Vi föddes med en oerhörd saknad. Det är 35 år sedan Bruno K. Öijer debuterade med diktsamlingen Sång för anarkismen. 16 diktsamlingar och en roman senare är han nominerad för Augustpriset. De första frågorna jag fick i 10 år av mitt liv från journalister var ju, kan man försörja sig på poesi? Och då rörde jag lite på fingrarna och händerna så att människan skulle förstå att jag faktiskt hade överlevt. Men sen när frågorna, samma fråga återkom, kan man verkligen leva på sin poesi? Då valde jag att istället fråga journalisten, hur mycket vill du låna? Det är sant. Ja, det är sant. Att jag bara litar på människor som vet vad fattigdom är. Rika intresserar mig inte. Bruno K. Öijer gillar verkligen att läsa sina dikter för publik. Med åren har han finslipat både texter och framförande och hittar ständigt nya fans. För mig är en av Sveriges absolut största poeter. Vad är det som gör honom så stor i dina ögon? Det är hans sätt att visa att poesin inte enbart är en konstform utan det också är en livsstil. Att det är någonting som rinner genom blodet liksom. Inlevelsen är väldigt viktigt. Och han har hållit på i så många år också så han har hittat sin stil så. Jag sätter mig alltså i ett hus i skogen där det inte finns människor eller affischer eller media överhuvudtaget, men bara växter och djur. Va? Sen har jag en hög med vita papper framför mig, en gammal akustisk skrivmaskin och en penna. Och sen väntar jag in och hoppas på att någonting ska hända. Va? Och då skriver jag alltså dygnet runt. Och när jag känner i hela kroppen att dikten är klar, va? Då är den klar så att säga. Som jag saknat dig, som jag saknat.